Hallå Gamers du är ute! Välkommen till mig Smutsen och en Smutsen Talks där vi ska prata om spelreleaser i juni. Ja, jag vet, vi är lite mer än en vecka in i månaden juni och jag har ännu inte pratat om vilka spel som ska komma i... juni. Det är lite, det är lite fail för det har redan gått en massa dagar där spel kunnat släppts. Men så är livet ibland, så vi måste kolla till då direkt. Vad erbjuder den här månaden? Vad tror ni? Har ni något bra spel på g? Någon känsla av det? Ja, det finns ett spel i alla fall. Ett stort spel. Och det vet ni väl vad det är? Playstation 4. Ni vet. Ett av de mest efterlängtade spelen. The Last of Us Part 2. Äntligen är det dags för då er som älskade del 1. Jag hoppas, jag tror, om jag känner till Noughty Dog så kommer det vara ett väldigt grafiskt snyggt spel. Det kommer vara en väldigt intressant och troligtvis bra story i det hela. Däremot så kommer spelet brista i gameplay. Det brukar till som chartet spel och Nauty dog spel läst av oss göra. Och Det jag tänker på är att spelet är uppbyggt i sektioner. Först så utforskar man, man hittar lite grejer, Så här, någon flaska, man kan göra saker, oj! Och sen, när man har, har gjort det och kommit vidare, klättrat vidare, kommit in i ett nytt område, då är det combat. Och sen ska man köra combat när det är lugnt, så, alltså, det, det är så något att Dog bygger sina spel och bygger sin värld och jag är inte så mycket för det alla gånger, det är lite såhär ahm, uh, hmm. jag har ledsnat lite på dem. Däremot så kommer spelet Vet ju om, checka in på väldigt snyggt och väldigt eh, eh, bra story. Jag är nästan helt hundra på att det här även kommer komma till Playstation 5. Så jag tycker att om man inte är superkåt på att plocka upp det här spelet så rekommenderar jag att vänta, hålla ut. Plocka upp en Playstation 5, det här kommer nog säkert vara en ganska tidig titel i den livscykeln om man säger så. Då kommer det säkert kunna vara lite bättre, lite lite bättre på allting. Vilket gör att jag känner som att jag kommer passa på det här spelet just nu. Just nu. Bara för att jag spelar Monster Hunter World Iceborne. Jag har fullt, jag har fullt upp. Ni kommer jag att se en annan video. Jag har, så, jag har så mycket spel att spela. Och det läst av oss två. Om jag inte har nämnt innan så nämner jag det igen i sånt fall. Eller för första gången 19 juni. Vilket är alldeles super ganska strax nära för er som otåligt väntar. Ett spel som jag har sett namnet på flera gånger. Jag har sett lite trailer, gameplay trailers och sådär. Det är Desperados 3. Desperados 3 är något form av old school RPG gameplay om man säger så. Det vill säga att du förflyttar dig. Liksom, det känns lite som old school Baldur's gate gameplay aktigt. Du har ju fått en boost på slutet de här spelen. Om man säger så. Just den typen av gameplay har jag haft en boost de senaste 5-8 åren eller något sånt där. Och nu kommer det då i Villa Västern-miljön Desperados 3. Jag lägger, har inte lagt någon tid på att liksom lära känna det här spelet om man säger så. Utan för jag, jag tycker att det här spelet, typen av gameplay, tilltalar inte riktigt mig. Jag vill bara nämna det, för det verkar ändå få en liten buss, liten hype. Desperados 3, vad är det som händer här? Boom, boom, boom. Jag kommer att vara ett sånt här spel som jag inte plockar upp för fem öre. Det släpps däremot till P PC, PS4 och Xbox One. Och det här är ett sånt här spel som jag tror kanske inte riktigt kommer till de nya konsolerna. Kanske, jag vet inte, det beror på och säkert hur det säljer. Om det säljer riktigt bra då kanske det mycket väl kan konverteras upp över, men annars tror jag inte det. Men gillar man den här typen av gameplay så tror jag säkert man får ut väldigt mycket av det här spelet. En annan tror jag att jag kommer säga... Pass på det spelet också. Desperados 3 släpps då den 16 juni. Och ett annat spel som släpps den 16 juni till PC, Playstation 4 och Xbox One ÄR... Disintegration. Jag tror det är så det uttalas. Jajamensan. Det är ett First-Person Shooter. Och... Det är inget spel som direkt heller när jag, när jag tittar på gameplay, trailers och allt sånt där som tilltalar mig någonting direkt. Jag vill bara nämna det, för varför nämner jag det här spelet tänker ni då? Om jag inte ens är intresserad av det eller varför? det? Jo, för en utav skaparna bakom Halo är, ligger till grunden till det här spelet då. Och kollar man på Halo utvecklingsskapare har ju även fast jag tycker Halo 1 inte är så märkvärdigt, min favorit i den serien är Halo 3. Men det är en annan sida, är att gameplayet är ganska bra. Gameplayet, det, det känns skönt att springa omkring som Masterchef, skjuta och allt sånt där. Och sen, Började ju lämna det, Bungie Microsoft och gjorde då Destiny. Destiny 1 gillar jag starkt, jag gillade Gameplay, jag gillar även Gameplay till Destiny 2. Spelet i sig är kanske lite tråkigt, men själva skjutandet och allt sånt där, det känns riktigt, riktigt bra. Så att jag nämner det här för jag tror att gameplaymässigt så kan det här spelet då, själva hur känslan är, vara ganska bra. Det som man ser och har sett i trailers är just att man är i form av någon eh, mech-utrustning och man går omkring och styr, ja typ ungefär som någon eh, i The Matrix när de kommer och när robotarna kommer att attackera De står där i sina rustningar. maskiner med magasin på sidan och allt Det är ungefär sån där sån känsla av man befinner sig i som jag får då. Som sagt, 16 juni plockas det upp. Och ett annat spel som kommer 16 juni är det The Scrolls Online. Det är inte direkt något nytt spel. Däremot är det nytt till Stadia. Med tanke på att Stadia har ju funnits ute nu ganska länge. Det kom ju i slutet på förra året. Någon gång, jag har inte sagt datum. Har varit totalt ointresserad av det. Jag läser typ, får typ inte upp några game-nyheter alls om Stadia. Liksom, vad jag förstått det som, den enda jag pl plockat upp i alla fall här bara helt på random är att Stadia ändå verkar funka helt okej. Okay. Alltså det här streama-spel och det. Och det kommer inte bli så som hon, Effie på Aftonbladet trodde att Stadia kommer komma i offline mode någon gång. Det är så liksom bara... Alltså tro mig, hon, hon skrev det i en artikel. Du, liksom, man tappar ju hela grejen med Stadia då. Eller hur? För då måste du ha hårdvaran. Stadia steamar min... Ja, Jag ska inte gå in på det. Jag har en hel jävla rant om det. Det är helt galet alltså att man ens ska skriva det och vara klassad som speljournalist utan att liksom ha koll på tekniken. Hur som helst, 16 juni, Stadia. Spelar ni det? Grattis, ni har fått online spel som ändå verkar ha tuffat på ganska bra för det här spelet kom för en massa år sedan. Vi går framåt en dag, 17 juni. Tänker ni då, vad fan, 17 juni, en dag? Det är väl inget märkvärdigt? Jo, oh, jag nämner det här. Pokémon, svärd och sköld, får en expansion. The Isle of armor expansionen. Mhm. Mm jag har ingen aning vad det är. <laughs> jag vill bara nämna det för att det är ett stort spel. Jag har jag la ju upp det, det jag spelat i spelet, Pokémon, är typ det jag lagt upp på min kanal. Uh, det blev inget drag omkring det och jag kände bara att jag lägger fokus på annat. Det var lite så att. Jag har själv inte kommit längre så att det är lite, lite synd för det var ändå ett kul spel ändå skulle jag säga. Jag kanske, vänta, jag kanske har mer att lägga upp förresten. Ja, det ser ju ut som att jag har i alla fall fem avsnitt inspelade som jag inte lagt upp. Jag vet inte varför jag klippte där. Jag kan ju rendera upp och bara lägga upp igen. Jag vet inte om ni är intresserade av att se det men... Kanske är det dags att plocka upp det spelet igen? Nej, jag spelar Monster Hunter World Iceborn. Ja, det var vad den här månaden hade att erbjuda. Det var inte riktigt en superbra månad. Det är ungefär så här brukar det brukar vara under sommaren. Att det brukar kanske vara ett superbra spel eller ett superintressant spel. I övrigt så brukar det vara lite svältfött. Det därför passar det jättebra att spela ett spel som Monster Hunter World Iceborne Som jag faktiskt uppskattar väldigt mycket. Jag kommer längre och jag jag publicerat. Det kommer mer videos, ta det lugnt är att man kan spela ett spel som tar lite längre tid då för någon som är ganska upptagen med allt annat och inte ens hinner svara på er som kommenterar och engagerar mig. Jag uppskattar er väldigt mycket att ni gör det. Jag ska återigen ta tag i det hela. Däremot om jag bara nämner några namedroppar lite. Blair Witch kommer till Switch. The Wonderful 101 Remastered kommer till eh, Switch PS, PS, PS4 och PC. Jag, jag kollar upp här, vad finns det mer Ys uh, Memories of Celceta Remaster till PS4. Spongebob Squarepants som något spel som kommer ut Whatever. Fan blir sig det. Farming Simulator 19 kom för en DLC. Project Warlock, jag har ingen jävla aning vad det är. Det kommer till typ alla format och så vidare. Prison Architect för Island Bound DLC. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Prison Architect är i övrigt i grundkonceptet ett väldigt bra spel faktiskt. Jag gillar det. Jag har spelat det flera omgångar på min kanal här. Nej, så det, det är inte så mycket att egentligen se fram emot den här månaden. Om ni inte sett fram emot Last of Us 2 så har det definitivt någonting att se fram emot. Ja, det var det jag hade erbjuda denna månaden denna, detta avsnitt. Tack för att ni tittade på mig. Subscriba, kommentera, prenumerera. Jag gillar er. Yo! kom on, come, go, go. Game on.